Lindström då. Så blir det styrning, men Hampus Eriksson håller tätt. Där kommer i alla fall målet. Det är Martin Manfeldt som står placerad framför Hampus Eriksson och tar tillvara på passningen. Så inte om det var Lundin som var bakom mål och hittade Manfeldt. Hudik tar ledningen efter 6:46. Ja, det är bra. Bra hockeymål. Ja, så kan man också göra mål. Det är Lukas Hilding som hinner upp pucken på blå och så slänger han iväg in mot mål. Och den går ända in i mål och vi har kvitterat efter 7:50. På Fredrik Blom. Ja då, den går i mål. Det är Fredrik Blom som på något sätt lyckas få pucken förbi Hampus Eriksson och så är det ny hemmaledning efter 10-0. Bra arbetsinsats av hela femman och framförallt och Blom där som inte slutar att spela utan driver in på kassen och gör jobbet och till slut så sitter pucken i målet. Jättebra jobb där. Kan inte Bergqvist hålla kvar den, men Sammalma tar upp och så kommer Bergqvist igen. Fredrik Larsson får ett bra läge och sätter pucken i mål. Fredrik Larsson ökar på hemmaledningen till 3-1, 7:23 in i period 2. Ja, vad ett bra mål. Så tycker jag Oskar Bergqvist gör ett jättebra jobb där. Gör en liten frånvändning. Spelar ett bra pass till Fredrik som gör ett distinkt avslut. Mycket bra. Larsson som provar igen då. Fredrik Blom och Åkerlund. Och så snyggt till Johan Nilsson och så har vi 4-1. Ja, och självast av Åkerlund som passar pucken till en helt fristående Johan Nilsson. Återigen så är det, matar vi puckar på mål och bra backskott, ett tyst backskott som det heter. Så har vi lite gubbar framför som utnyttjar returen och så spelar vi på ett bra sätt och så är det ett rätt så enkelt mål. Det hinner inte Wolf men över, men Simon Nord slarvar lite och så får Nacka ett gratisläge att reducera till 2-4. Det är Marcus Alvarsson som tar tillvara på det där misstaget av Nord och vi skriver 9:59 i den tredje perioden och 4-2. Ja, det är det här med noggrannhet. Vi får inte bjuda på passar något. Passar man på domarens skridskor så får Max Hermes ett jätteläge att reducera på nytt. Mm. Väldigt, väldigt söket vid Simon Nord. Och ja, jag vet inte om Gidemo såg pucken eller Tina eftersom han avvaktar med blåsningen. Det öppnar för lite onödigt bråk. 4-2 skrivs hemmalagets segersiffror till och man tar ett ytterligare steg mot spel i allettan. Ja, Svenska kyrkan är dagens matchvärd här i Hudik och som matchvärd brukar man alltid dela ut pris till hemmalaget, matchens lirare i hemmalaget. Men eftersom Svenska kyrkan anser att alla är lika värda så kommer alla hemmaspelare att få pris idag. Ja, då
det är väl dags att säga tack och adjö härifrån. Nu blir det uppehåll på en och en halv vecka. Vi återkommer från Hudiksvalls ishall den 7 december när Hudik möter Haninge. Tack så mycket för oss. Tack så mycket.